lyssna, rebeller. Varför är ni så högljudda? Julia har till exempel problem just nu. Tjejer, vänta, vänta. Vad är det som har hänt? Julie, berätta för dem. Jag tänker inte säga någonting. Julie, om inte du berättar för dem så tänker jag göra. Vad händer, Julie? Har bra förolämpat dig. Tjejer, lugna er. Julie, berätta, vad är det som har hänt? Jag vet inte ens var jag ska börja med den berättelsen. Julie, kom igen. Brow kallar henne för en fet kossa. Brows. Julie, mitt råd till dig är, glöm allting om Brows. Han kan gå och leta efter någon perfekt modell istället. Alltså, killarna i den här skolan har gått för långt. Ja, för långt. Diana, vet du vad Patrick håller på med? Han håller på att sätta tuggummi över hela skolan. Men det här har jag berättat för dig i hemlighet. Diana, kommer du snart? Tjejer, vänta! Det här är viktiga grejer! Vi har tid att göra vårt smink sen. Okej, Diana, vi ska gå. Tjejerna väntar på dig. Nej, Julie! Låt Diana handskas med Brows åt dig. Jag ska ta hand om honom. Men inte bara Brows. Tjejer? Nej, tjejer, det blir inget smink gjort idag. Diana, förlorare måste lösa förlorarnas egna problem. Jag säger inte att du planerar att lägga dig i deras förhållanden. Julie, Diana kommer förklara för din Brows. Gigi, det här känns som en dålig idé. Tjejer, det är inte bara förlorarna som har gått för långt, utan alla killar på skolan. Eller håller ni inte med om det? Jo, Diana, de har gått för långt, det är ett faktum. Till och med våra egna pojkvänner har ändrats. Men tjejer, vad kan vi göra åt det? Regler. Regler för killarna som tvingar dem att ändra sig. Exakt. Strikta regler. Vi gillade det. Laila, den här kepsen och brickan är din. Det är dags för mig att räkna pengarna. Jana, du är väldigt duktig på att le mot alla. Du vet att jag inte hade lätt mot alla. Och vad menar du med det? Att den här kepsen är din. Jag fattar inte. Varför är det bara massa tjejer och oss här? Är vi de enda killarna i skolan? Hej grabbar, var är ni? Verkar som att alla skolkar från skolan idag. Basketspelarna, är ni speciella på något sätt? Jag sa att bara tjejer får vara i kaféet. Och varför får du bara lov vara tjejer i kaféet? Ska rebellerna bjuda oss på dessert? Lyssna Diana, jag kan vara vad jag vill. Och varför skulle vi dra? Det här är ett skolkafé. Tjejer, ni stör inte oss. Ni kan få stanna om ni vill. Och så underhållande. Smile, Max och Timur. Dags att gå. Jag kommer räkna till tre. Ett. Killar, vi drar. Varför det? Ser du inte Dianas min? Ja, vi drar. Okej, Diana. Hej, Smile! Kom tillbaka och städa upp den där drickan. Och Smile är precis som alla andra killar. Det är ingen skillnad. De är alla likadana. Diana är arg idag. Vad tror ni? Varför har hon samlat ihop alla tjejer på samma ställe? Hon kommer definitivt säga att ingen får lov att hooka upp med hennes Marcus. Tjejer, jag tror faktiskt inte det. Bäst att lyssna. Så tjejer, det jag vill prata om är att killarna håller på att bete sig som djur på den här skolan. De är galna. Det är knappast första gången de slänger dricka på golvet. Laila, du har plockat upp ett glas och du är redan frustrerad. Vet du hur många glas jag behöver plocka upp? Jana, glöm inte. Jag räknar pengarna. Killarna har gått för långt i den här skolan. Ja, bra respekterar mig inte alls längre. Och vet ni vad? Jag vill säga någonting om min Dima. Dima är snål! Karina? Ljusgrön. Karina, säg det! Oh, Kostia deletade alla bilder från min telefon. Jag har er rygg, så alla killarna i skolan har gått för långt. Så nu kommer det vara nya regler i skolan. Nya regler! Åh, hej allihopa. Bara tjejer. Väntar ni allihopa på mig? Det är tydligt att de inte lyckas hålla koll här i kaféet utan mig. Regler för killarna. Strikta regler! Jag fattar inte. Var är ni alla här? För du och Isa var borta från skolan i 2 dagar. Och alla i skolan är hungriga. Läraren Mike sa att det bara var vi som kunde handskas med att jobba i kaféet. Så här är vi. Och jag är tillbaka. Så dra, råttor. Nya regler för killarna. Vad hände? Kanske deras pojkvänner lämnar dem och det är därför de är så arga. Rebeller, känner ni för att utveckla? Såklart, jag ska förklara detaljerna. Tjejer, har ni inte noterat att alla killarna i skolan beter sig jättedåligt just nu? Slänger skräp överallt, blöter ner golven i badrummet och sätter tuggummin på stolarna. Ja, de behöver uppföra sig! De låter oss inte använda gymmet när det är våra träningstider! Och din nya pojkvän, Slava, lämnade en groda i mitt skåp! Och Patrick kollade på oss. Cheerleading-grodorna! Hör du det, Gigi? Patrick! Gigi, sätt dig ner, slappna av, slappna. Och därför så kommer reglerna i skolan för killar att vara strikta. Och den som bryter reglerna... Vi kickar ut ur skolan! Ja! Ut med händerna, pizza!
Hej, lärare Mark sa till oss att jobba i det här kaféet. Börja inte bråka med oss. Hej Rotter, men jag är tillbaka så er hjälp behövs inte längre. Du kommer ångra det. Du vad Laila? Låt henne ta det här förklädet och gå och le mot alla. Det är inte svårt för mig att le mot folk. Så tjejer, om någon av killarna försöker bryta mot reglerna så berättar ni bara för mig eller för lärare Mike om det. Vi kommer hålla koll på det. Ja, vi jobbar inte i kaféet längre. Toppen Rotter, ge ut de här reglerna. Så Kostja, bara försök du bryta en enda regel. Jag bara väntar på att Dima kommer göra allt jag säger. Tjejer, reglerna handlar inte om det. Kom igen tjejer, så går vi till omklädningsrummet. Allt precis som jag vill ha det. Laila, när killarna ser de här reglerna så kommer de bli helt chockade. Börja med att ge det till Browse först. Och låt Patrick läsa vad som väntar på honom. Tjejer, jag är tillbaka. Vem vill beställa vad? Pineapple fresh för mig. 4 av dem. Okej Patrick, stäng skåpet. Browse, vänta. Jag ska måla rebellernas skåp. Okej Kostja, vad är ditt problem med Karina egentligen? Kan du fatta om du kallar mig snål? Vadå då? Skitsamma, men jag kommer dumpa henne. Vänta Kostja, om du dumpar Karina borde jag dumpa Light Green då? Jag vet inte Dima, gör vad du vill. Men jag är riktigt trött på Karina. Jag säger att hon är ful eller något. Vad snackar du om? Hon kommer ju bli arg och dumpa dig först. Vet du vad Dima, jag bryr mig inte. Patrick, vi hade inte behövt måla skåpet. Vem bryr sig? Vänta nu. Hörrni, varför bossar ni runt oss? Bra, sluta. De kanske vet att vi målar skåpen. De vet inget. Den här till dig. Är det en inbjudan? Regler för killar i skolan. Vad betyder det här? Läs. Och lägg det på minnet. Och om ni inte följer reglerna, läs vad som står i slutet. Om ni inte följer reglerna så kommer ni att bli utsparkade från skolan. Jaha, bra. Slutmålat. Nya regler för att följa. Wow Kostja, vad är det här för något? Det är definitivt råttornas trick, har du inte hört eller? Nej, men här står att det som inte följer reglerna blir utsparkade från skolan. Hur har råttorna ens påverkat skolreglerna? Rektor och Mike fattar jag, men råttorna? Kostja, det står att det här är Dianas regler. Ja, då måste vi följa dem. Okej, jag fattar, vi kan alltså inte snacka skit om tjejerna. Ja, uppfattat. Herr Mike, kan du förklara för din brorsan att jag inte vill vara kompis med han? Jag är ju maskott, vän med cheerleadersna. Romeo? Ja, farbror Mike, jag vill bara vara vän med Maskott. Han är en bra kille. Maskott, jag tycker ni har en god och stark vänskap, ser du. Men herr Mike, Romeo vill bara vara vän med mig för att stöta på Diana. Jag vill inte vara inblandad i det. Nej, Maskott, det är inte sant alls. Nu ljuger faktiskt. Okej, grabbar. Alla som var vänner med varandra i skolan. Så ta i hand, gå åt varsitt håll och sluta klaga. Vänner. Hej på dig, lärare Mike. Maskott, Romeo. Hej tjejer, har ni också problem eller? Inga problem. Maskotten här till dig. Regler för alla killar. Romeo, läs det och följ dem. Vad är det här? Regler, och det är så tydligt skriven. Irritera inte tjejer med kärleksbekännelser. Hörde du Romeo, det där gäller dig. Då ska vi gå nu. Ja, det är bra tjejer. Regler behöver killarna här i skolan så. Farbror Mike, läs dem. Ta inte tjejernas platser i kaféet. Ha inte fötterna på bordet. Försök inte imponera på tjejerna. Farbror Mike, vad är det här? Det är regler, Romeo. Det verkar som att tjejerna är rätt trötta på dig. Där har du det, Romeo. Följ reglerna eller bli utsparkad. Du kan följa reglerna. Jag har alltid följt reglerna. Åh, jag har inte använt den här parfymen på så länge. Lyssna tjejer, är inte det här för mycket med killarna? Jag menar, inte alla beter sig dåligt. Nej, det är inte för mycket. De har förtjänat det. Du kommer få se. Inte alla killar kommer följa reglerna i alla fall. Ja, och de som inte följer det, ni vet vad som händer. Diana, jag tänker vi behövde lösa Gigi och Brows problem. Inte lösa det för alla ihop hela skolan. Jag tycker de nya reglerna var jättenödvändiga. Speciellt för basketspelarna. Mary, lämna basketspelarna i fred. De förstod allting för länge sedan. Tjejer, det kommer inte på frågan. De är regler och de ska följas. Tjejer. Hej tjejer! Skräpa inte ner i skolan. Jag har aldrig skräpat ner i denna skolan. Hej killar. Jag skulle inte skratta om jag var ni. De här nya reglerna gäller för alla. Ja, Marcus. Reglerna är för alla. Det går ju inte ens på den här skolan. Även om du inte pluggar så måste du följa reglerna. Vilket skitsnack. Vad menar ni ens med sprid inte rykten om tjejer? Jag har aldrig gjort något sånt. Lämna plats åt tjejerna i kaféet. Vem skrev ens detta? Diana. Killar, reglerna är samma för alla. Kom igen baby, lugna dig. Häng med till kaféet. Tack så mycket, men vi kan inte. Vi har lektioner. Tjejer, vi ses senare.
Grabbar, vad är det här? Måste vi följa regler? Nej, det är definitivt ett skämt. Grabbar, ska vi spela fotboll medan vi väntar? Jag spelar för blått. Så första regeln, förolämpa inte tjejer. Det måste vara ett skämt. Andra regeln, stöka inte ner, släng inte chipspåsar. Det här gäller bara nollor. Ja. Okej, sätt inte tuggummin under borden. Grabbar, det här handlar ju om Braus. Sprid inga rykten om tjejer. Timur? Vadå Timur? Jag vill aldrig sprida rykten. Kom igen, vi skojar bara. Jaga inte någon tjej med kärleksbekännelser. Alltså det finns bara en tjej som skulle skriva de här reglerna. Och det är Diana alltså. Grabbar, vi är basketspelare. De här reglerna gäller inte oss. Dessutom så uppför vi oss redan perfekt i skolan. Okej grabbar, nu tränar vi. Kolla in mig. Max behöver inga regler här. Tjejer, killarna har verkligen gått för långt. Killarna satt tysta in på vår lektion. Ryan, du måste följa de här reglerna. Tjejer, jag uppföljer mig normalt. Ryan, ingen beter sig normalt här omkring och du är inget undantag. Jag lovar att mitt beteende är helt normalt. Ryan, var försiktig. Du skulle kunna bli kickad sluta ut i skolan. Sluta skrämmas, jag blir inte utsparkad. Jag avundas inte er grabbar. Slova, passa bollen. Killarna! Så, passar ni inte på att bryta reglerna medan vi är på lektionen? Tjejer, va? Vi uppför oss perfekt. Maskot däremot. Vadå maskot? Ni har ju gapat hela tiden medan ni spelat. Jag är trött på er. Diana, om reglerna gäller alla så borde de faktiskt inte få komma hit till skolan alls. Vänta, vänta maskot. Killar? Han ljuger. Han sprider rykten om rebellerna. Det är sant. Maskot! Men tjejer, tro inte på dem. De gör det med flit. Diana, jag känner mig förtryckt. Det är inget kul med det här. Diana, de försöker pracka på mig regler. Ja, Ryan. Det är nya regler i skolan. Samma för alla killar. Diana, din pojkvän och hans vänner behöver väl inte komma hit till skolan? Jag håller med. De skrattar bara ändå åt mig. Ryan, om du fortsätter bete dig så här så är det inte bara de som kommer skratta åt dig. Det är roligt för oss också. Rebeller, jag är trött på de här. Så, våra kära pojkvänner. Jag påminner er. Reglerna är för alla. Och ni är inget undantag. Ska vi gå till kaféet? Mot kaféet! Vi kommer med er! Rebelle, vänta! Jag är ju med er! Diana, vänta! Ryan, lär dig reglerna! Wow! Det har funkat! Och pojkarna i den här skolan har verkligen lyckats ändra sig. Lyssna tjejer, inte det här lite för mycket? Tack så mycket, Rebeller! Varsågoda! Rebeller! Braus, varför står alla här? Varför är vi här? Därför att vi har en plan. Vi ska bryta mot reglerna. Men Braus, men vi är inte utsparkade då. Men de kommer inte veta att det är vi. Vad än det här är, så är jag på er sida. Lyssna, Diana. Kanske vi borde göra ett undantag med våra pojkvänner. Nej, Nastia. Reglerna är för alla killar. De måste lära sig respektera tjejer. Speciellt Max basketspelaren. Hör ni allihopa? Tryck en like. Prenumerera på kanalen. Klicka på den där lilla klockan. Och vänta för vår nästa coola serie. Ses snart allihopa! Och det kommer bli nya regler för tjejerna. Fattar ni? Åh, vi står här!